God morgon, gosisar. Idag är det fredag och jag ska på Queens of Pop. Vi säger Queens of Pop eller Queen of Pop. Nej, Queens of Pop. Det är flera kvinnor som är på scen. Ska dricka lite kaffe. Hade varit förödande om jag hade spilt på den här tröjan. För det är nämligen så att jag ska gå ner och färga den nu i källaren och ni ska få följa med. Ni kanske minns min förra video med Dylon. Det här är också en video i samarbete med Dylon. Men nu ska jag tvätta för hand. Så häng med. Välkomna in. Här är nämligen arbetsstationen för idag. Jag ska tvätta för hand och färga den här gamla t-shirten rosa. Så det ska bli så spännande. Först ska man titta upp då hur mycket färg man behöver beroende på hur mycket man ska färga. Jag ska färga den här t-shirten och även de här strumporna. Jag tänkte att det ska bli coolt att de kommer bli samma rosa. Ska jag ha det som en outfit så till ett par snygga Nike sneakers. Det ska jag göra och jag har räknat ut att jag behöver ha en sån här förpackning. Så att jag ska börja med att tvätta bara igenom strumporna och t-shirten så att de är rena med vatten då. Så det ska vi göra här. Jag behöver inte filma. Ska man göra sådär? Ja, man ska tvätta. Igen, färgen först med vatten. Okej. Okay. Men då måste du berätta det. Jag sa det. Så, då kommer vi till nästa steg. Nu har det blivit dags att blanda i ordning färgen. Och jag har valt det otroliga fuchsia rosa som här heter Flamingo Pink. Så det är den vi ska använda. Då ska man börja med att sätta på sig handskar. För det är färg vi håller på med så att man inte får färg på huden. Det här var ett problem sist. Vi får se hur det här går nu. Sådär ja! Nu ska vi börja med att mäta upp 500 ml vatten här i. Och det jag har lärt mig är en halv liter, alltså 5 deciliter. Och jag har en sån här hemma där det står hur mycket det är här i. Men har man inte det så har Mike kommit på den fantastiska idén att man kan fylla upp en liter eller en halv liter i så här literförpackningar. Så det funkar också. Då har jag alltså blandat ihop färgen. Gud, det känns som jag är med egentligen hemma. Jag visste det sist också. Nu har jag i alla fall fixat färgen här och nu ska jag ha i 6 liter vatten i den här sinken som ska vara i rostfritt stål. Och har ni inte det hemma så kanske ni har det hemma hos några föräldrar eller liknande. Men det är så här det ska se ut i alla fall. Så stoppa i proppen och sen så har jag mitt litermått här och det ska vara 6 liter i ungefär 40 grader. Innan man häller i färgen så ska man hälla i 250 gram salt i det här, så det ska jag göra nu. Nu måste finnas ett större hål. Där. Det är i alla fall 500 gram i en sån här, så det är bara att ta halva. Så, nu ska vi stoppa i färgen. Kolla in det här. Nu har det blivit dags att lägga i mina fina kläder. Nu ska jag alltså röra här konstant i 15 minuter och sen 45 minuter efter de 15 minuterna så ska jag röra ibland så jag tänker typ varje kvart. När det är klart då sköljer jag ur allt vatten, sköljer av plaggen med kallt vatten till att börja med och sen tvättar jag dem lite extra med varmt vatten. Sen är det bara att torka det här och försöka att inte torka det i för varmt och inte i solljus. Sen är vi klara, så nu kör vi. Jag fick mycket frågor från förra videon när man färgar kläder så här. Bara färgar inte av sig på andra plagg och så vidare. Så nu har jag fått hem den här produkten som heter Color Catcher. Och när man använder den i tvättmaskinen sen, om jag till exempel ska tvätta den här med andra kläder, då förhindrar den missfärgning och dessutom så gör den att färgen på kläderna man tvättar blir intensivare. Så snacka om superprodukt. Och det är som små dukar som man bara lägger rakt in i tvättmaskinen. Så nu ska jag springa upp och sminka mig. Sen ska jag torka det här och sen är vi iväg på festival. Nu har jag fixat ordning mig för festivalen och satt på mig kläderna och jag kunde inte varit nöjdare. Kolla!
resultatet av min handtvättsfärgning med Dylon. Och det här tyckte jag var mycket lättare än i tvättmaskin, så det rekommenderar jag verkligen. Det är något som jag kommer fortsätta göra. Det finns en massa olika färger, och är du också sugen att tvätta hemma? Sugen att tvätta hemma? För det måste du. Är du sugen också att färga dina kläder hemma, så finns det länkar här nere så att du kan hitta produkterna. Nu ska vi åka på festival och ni ska med! Nu är vi framme i Stockholm där vi ska på ett förevent med Hoss. Och Majkan är på sig världens nyaste tröja. Show. Nu är vi framme här och jag tror att Polle ska vara här också. Och här är vi några snyggingar. Hej, jag är död. Hello. Hur mår du? Bra. Hur mår ni? Löker som ett snö. Nej, vad så jävla varmt. Jaha. Hej! Hur mår du? Jag mår själv. Var du hittat några snygga grejer? Yeah. Jag har hittat lite fina naked grejer. Ska jag ha? Wow. Här är min nya jacka. Ja, här är anledningen till att jag varit här förut. Raiden Blow brukar sitta här. Hej. Tjo. Tjo. Välkomna. Tack. Wow, det ser så fint ut. Hallå. Hej. Hur länge med er? Jättebra. Hur är det? Superbra. Kanske en liten kram. Ja. Ja, det är superbra. Kan vi kolla här då? Hej! Vill du kolla? Okej, vi visa oss runt. Här har du drinken. Det vill jag ha. Kolla vad fint. Här är en ginfiss. Toppat med Swedish tonic. Super nice. Skål. Som att vi får plocka ut en outfit från NAKD eller Naked, vad ni än säger. Så det ska vi göra nu, jag och Paula. Nu har jag plockat ut en hel påse med grejer här som jag tänkte jag skulle prova och se vad jag vill ta med mig hem. Kolla den här snygga, avklippta över brösten. Så allting vi provar nu är från naked.com. Vilka bröst jag fick, kolla. Va? Vänta, va? Va? Nej men, nej, men. Men vadå, det är inget ilägg. Jag undrar om det är det här som gör att det är så större. Det ser ut som att man trycker ner dem lite. Tips hörni, tydligen. Så, nu har jag valt ut grejer här som jag ska ha. Och bland annat de här ska jag på festivalen. Nu har jag Polly smygit iväg från... Är det smygit? Är det smygt? Nej, smygigt. Bella. Vi har trippat på tassarna från eventet för att vi bara blev så kaffesugna. Så nu ska vi köpa kaffe innan våran buss går till Uppsala igen. Det ska vara så att jag har åkt hit och varit på event typ en timme och sen ska jag ta bussen tillbaka med alla. Nu blir det mysigt. Nu har vi fått klartecken att gå på bussen. Ska vi se. Och ni som lyssnar på podden vet ju att det är typ det stressigaste jag vet, för att jag vill ha bästa platsen. Så då tar jag bara den sämsta så slipper jag tänka på det. Då får vi se hur det går med det. Här är den i alla fall. Information har nått mig att vi har platser, så jag kan stressa ner. Ja, man sitter liksom framför. Vad fick du? Och jag fick godis. Vad var det? Hugtummi. Det här är bra dock. Jävligt bra. Nu har vi fått våra band. Och vet ni, nu är det så sjukt. Så nu bor ju vi precis här bredvid här. Så alla vi har åkt från Stockholm och vi bor där. Så vi tänkte åka hem och förfesta lite och mysa och kanske byta om. Och sen går vi till festivalområdet. Så man ser allting. Den är gjord för att filma konsert. Man ska se hela scenen. Det är grym ju. Det är grym ju. Nu har jag lurat med mig det bästa gänget hem till mig. Stylingakuten, Fab Five! Yes! Jag har också bytt om till den här snygga. Och så nu vi går fram till att jag ska ha en sån här. Det är så coolt. Hur blir det där? Vad gulligt.
Så nu har vi bytt om, vi har tagit lite drinkar, vi har tagit polaroidbilder, så nu går vi till festivalen. Nu får ni leta efter det på väggen, för jag tror att ni båda är på väggen. Är jag också här? Ja, det tror jag. Ja, vet inte om jag är alltså. Jo, någonstans är det väl. Och jävla kolla Antonija. Gud, jag känner igen henne. Ja, lite med smiles. Man har allt så jävla söta. Och så vinkar till YouTube. Hej vloggen. Nu är vi på Skinna Pop-området och vi har hamnat i en fatboy och vi sitter inte skönt fatboy. Jag är inte tre pass i alla fall. Jag sitter bekvämt. Nej, men jag har ju inga armar. Jag är nästan så bra. Oh, gud, alltså, så skönt det här var. Felicia? Nej, jag gillar det där. Vad ska vi göra nu, Palle? Nu ska vi kolla på... Molly! Let's go to Molly! Mycket! Men jag ser er andra också, jag lär känna er också. Nu har vi ätit massa mat. Nu kör Icona Pop och vi är ute och myser. Alltså kolla hur vackert det är här. Hade inte önskat någon annan. Nej. Nu börjar det bli så mörkt, så jag har gått bort här där ingen är, bara för att ni ska kunna se mig. För ni ser inte mig på festivalområdet längre. Men nu är det Icona Pop och sen kommer Sara. Och jag kanske ska filma lite från Saras gud, vilket ljus. Från Saras konsert. Så att ni får se det, för hon är så himla bra. Och ja, sen ska vi lämna och sova. Här kommer Sara. Tack för att ni har följt mig idag.